så kommer jag ställa frågorna till er en och en i den ordning jag drar bollarna. Så länge ni svarar rätt är ni kvar och tävlar om det wildcard jag har. Svarar ni fel så åker ni ur både katapulten och programmet. Är det klart? Ja. Då kör vi igång. Först ut att svara blir Christian. Christian, vad är en Grand Danois för något? Det är en hund. Hund är rätt. Mikaela, nu är det din tur. Vem spelade huvudrollen som Stig Helmer i filmen Sällskapsresan? Har du inte sett filmen? Jag tror att jag har lite blackout för att jag har lite panik. Jag har ingen aning. Du har ingen aning? Nej. Ja, då får jag väl bara säga trevlig resa hem till Sverige och framförallt trevlig resa ur katapulten. Håll i dig, Mikaela, för nu ryker du. Mikaela! Lasse Åberg var det korrekta svaret. En härlig tjej som vi gärna hade haft kvar i programmet. Men så går det ju inte när man svarar fel. Robert, vad heter Barack Obama i mellannamn? Barack Obama. Det är Al-Qaida. Ja, det är en väldigt kvalificerad gissning, men det ska vara Hussein. Helvete! Bra, Robert! Helvete! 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 Han förstörde inte bara sin frisyr utan även sina chanser att stanna kvar i programmet. 50 000 kronor står på spel. En av de här killarna framför mig kan ta den chansen. Johannes eller Christian, vem blir det? Först att svara blir i alla fall Johannes. Okay. Vilken svensk organisation förknippas med Rosa Bandet? Cancerfonden. Cancerfonden är rätt. Ja. Christian står det såklart på den bollen då. Christian, din fråga låter så här. Hur många partier ingår i Sveriges riksdag? Ja, det borde man ju kunna. Men jag får ju chansa på någonting bara. Säg fyra. Det var en väldigt dålig chansning tyvärr. 8 stycken sitter i riksdagen. Jag visste det, jag hade ju... Ajöken! Största plumset i det här programmets historia stod Christian för. Åk hem och plugga politik. Tack för att du var med. Johannes Brost, tillbaka i tävlingen. Tack.